Sökan pep. Det var tidigt en morgon. Det var i slutet på maj. Det var en helt otroligt fin morgon, minns jag. Jag drog på mig kläderna och åkte ner till båten så fort jag kunde. Där inväntade vi ambulansen. För uppdraget denna gången gällde en kvinna som har fått en allergisk reaktion. Och befann sig ute på en ö utanför Fjällbacka. Så tillsammans med ambulanspersonalen så åkte vi direkt ut till kvinnan. Och ibland när man kommer fram till olika platser så är det inte alltid så lätt att lägga till eller komma in till med sjöräddningsbåtarna. Men i det här fallet så var det perfekta förutsättningar med en stor fin brygga utanför huset där kvinnan befann sig. Så det var inget problem. Vi sprang snabbt upp med ambulanspersonalen. Och bara någon minut eller två efter vi hade kommit till kvinnan så landade även helikoptern, ambulanshelikoptern från Säve som var dragen i det här fallet. Och lyckligtvis så fanns det även en gräsäng precis utanför huset som de lätt kunde komma ner på. Så jag vet att jag tänkte att det är helt otroligt. Så vi befinner sig långt ute i skärgården och inom 25 minuter så hade kvinnan hjälp av både sjuksköterskor och läkare från helikoptern och från oss i sjöräddningssällskapet på plats. Och det är en otrolig känsla när hela kedjan klaffar som den gjorde. Vi med våra båtar och ambulansen som kommer till våran hjälp och även då helikoptern i det här fallet. Så det beslutades i alla fall i det här fallet att kvinnan skulle lastas med helikoptern och åka vidare till sjukhus. Vilket också gjordes. Så när vi sen då var ensamma kvar med ambulansen och sjöräddningssällskapets personal då hade vi precis bryggt kaffe och det var en sån ofantligt fin morgon. Det var havet låg som en spegel och det var fantastiskt. Och vi tuffade sakta in till Fjällbacka igen och jag vet att jag duschade och åt frukost. Och när jag den dagen slog på min dator när jag kom till jobbet i vanlig tid och redan hade varit ute på det här på morgonen så vet jag att det var en otrolig lyckokänsla. Det kändes som jag redan hade gjort den dagen. Det spelar ingen roll vad som skulle hända senare utan dagen var redan gjord.